Oj, vad fint det här var. En orgel i huset stärker profilen på så sätt att det finns inte så många orglar i den här typen av lokal. Att få en orgel i en sån profan miljö är ju fantastiskt. Det gör att man kan göra så mycket, mycket annorlunda saker. Jag tycker Benny är ett bra exempel på att det här instrumentet kan locka kompositörer som man kanske inte direkt förväntar sig ska skriva för orgel. Under 14, 15, 1600-talen så var orgelinstrumentet det allra mest fantastiska man kunde skapa. Det var en kombination av matematik, fysik, musik, alla möjliga typer av vetenskaper som samlades i det.
Man kan säga att det var den tidens rymdskepp, va? Det är otroliga attack i den här orgen. Alltså, normalt sett brukar det inte vara så, eller hur? Jag skulle vilja säga att det startade när konserthuset byggdes. För redan då, 2007, så beredde man plats för orgel genom att skapa ett hålrum i väggen. Den här orgen skulle vara som en öppen arkitektur där vi kan lägga till, ta bort, förändra under orgens livstid. För att det är ofta så det blir med orglar ändå. Att man anpassar sig efter en tids mode och ändrar någonting. Men här vill vi göra det mer öppet från början så att man inte går till angrepp på instrumentet när man vill ändra någonting. Målet har varit att inkludera flera olika koncept. Om man tänker sig just 1800-tals orgel där man har tre nationella strömningar, tysk och fransk och engelsk. Och så kan man försöka integrera dem i ett och en enda instrument, och då måste det bli stor eftersom du behöver stämmer av samma typ. Du behöver du bygga två, tre gånger. Det har varit en oerhört intressant resa. Kanske den mest intressanta resan jag har fått göra i hela mitt liv. Men det är klart att det frestar på. Skälet till att jag är här, det är att det var säkert 2 år sedan så kom det några herrar till mitt kontor på Skeppsholmen i Stockholm och frågade om jag var intresserad av att skriva någonting till den nya orgeln som skulle byggas upp i Akustikum. Eftersom jag alltid har varit intresserad av att göra saker som jag aldrig har gjort, så sa jag, ja, det kan jag göra. Och så bestämdes det. Och så tänkte jag, det är så pass långt fram så att det ska jag nog klara. Men sen slog det mig att jag är egentligen inte kapabel till det. Alltså att skriva ett orgelverk är för komplicerat, skulle jag säga. Alltså för att göra en orgel rättvisa, det kräver sin Johann Sebastian Bach eller Messiaen eller du vet. Så jag ringde och sa att nej, jag tror inte det. Men då sa de att det kommer att vara så mycket orgel hela veckan här innan den här dagen inträffar. Så du kan göra precis vad du vill. Det behöver inte vara liksom explicit orgelmusik. Och då blev det lite lättare faktiskt. Så vad jag har gjort då är någon slags rapsodisk historia med spelmän, flöjt, flygel och orgeln och även kören som är med och sjunger. Ska det vara i oktaver eller ska ni köra samma? Och inte alltid det. Nej, just det. Ner. Att alla är där nere. Det blir ju mera spelmans. Ja, det skulle ju helst vara det. Kör det där en och ta ner och du kör. Ja. En, två. Alla i samma oktav, tror jag på. Alltså 4 takter efter O, med upptakt. Och finns det en stämma, Leif, så tar det. Ja, man behöver inte så stor affär. Hur mycket kvint kan man få in i det här? Förstår vad jag menar? Vill du ha med, ja.
Det här är då någon slags sammanfogning av icke-spelmansmusik och spelmansmusik och kören och orgeln. Liksom. Så det är lite olika temperaturer på det, det kan man säga. Men det är ju en polska. Egentligen är hela den här rapsodin eller sviten, det är en lång polska. Det kanske inte märks, men det är det. Och det blir ju lite riktig polska mitt i alltihop när spelmännen får en liten egen stund på sig där. Jag heter Gunnar Linesam och är konsertorganist. Jag har hela tiden sedan jag började konsertera då i början på 80-talet efter att ha studerat i Paris att liksom bredda repertoaren för orgeln. Det är inget nytt för mig det här att spela poplåtar eller improvisera på poplåtar. Det har jag gjort länge så att säga. Och sen spelar jag också folkmusik med folkmusiker, olika superfolkmusiker. Thank you.
This instrument is particularly exciting because of all the possibilities for sound. And it, each sound is perfectly voiced by Gerald Vohl, the builder. And as an organist, we have the possibility to combine the sounds, almost like a painter will take different colors to create a new color. And the possibilities are really endless. So for me, it's a bit like having a laboratory of sound that I can try to make almost any effect. Most of the modern organs are built without risks. Especially when it comes to the sound. So the organ builders do things they have done before many times, and so they know exactly how to do it. Of course, there's lots of experimentation with it. But again, it is this element of risk that this is adding a special quality, special flavor to the sound of this organ. Das Wichtigste von dem Bau einer Orgel ist erstmal das Konzept. Das muss hundertprozentig sein, ja. Und dafür muss man auch sehr viel Zeit investieren. Für so ein Projekt wie hier in Piteå arbeitet man an so einem, allein nur an diesem Konzept ungefähr so 2 Monate, muss man damit rechnen. Ja, bis so dieses Musikalische, das Äußere und das Technische zusammenkommen. Das ist das Wichtige bei der Orgel. Es gibt also diese 3 Komponenten. Je besser das aufeinander abgestimmt ist, je besser wird diese Orgel im Raum stehen. Also das ist der Beginn, also das Konzept. Das Zweite ist dann natürlich diese technische Ausführung. Auch da arbeitet man an dieser Orgel, würde ich sagen, ungefähr 3 Monate. Also bis so die Planungen also im Detail so ausgeführt werden. Här tittar vi in i orgelns huvudverk. Alltså de olika manualerna heter olika saker. Huvudverk, öververk, svällverk, soloverk, pedalverk. Och man ser här alla de här, den här myriaden av små pipor. Allt tänkt liksom för att det ska ge en vacker och varm klang. Eller man, orgeln har ju som, det är som ett hus, man har massor av rum. Man går in här till exempel. Och här tittar vi till exempel då in i orgelns svällverk. Även här en myriad av pipor. Och allting ska liksom samverka för att ge en så vacker klang som bara är möjligt. Det här är en celesta. Och det är... Några utav orgeln har ju även slagverk, va? Det fungerar ju då med en hammare som helt enkelt slår an den här metallplatta. Här har vi rörklockor. En vibrafon. Die eigentliche Orgel ist hier eigentlich im Raum entstanden. Wir haben begonnen mit bestimmten Teils, das wurde aufgestellt im ersten Jahr schon. Und dann im zweiten Jahr wurde das vervollständigt, vergrößert und so weiter. Und im dritten Jahr noch mehr und so weiter. Also das Wichtigste, wenn dann so diese Orgel steht, ja, ist natürlich die Intonation, also das Sprechen machen oder ich sage gerne dieses französische Wort, Harmonisation. Also man muss sozusagen eine Harmonie zwischen Technik und Pfeifen und dem Äußeren und dem Raum aufbauen. Das ist das Wichtigste. Da habe ich hier, muss ich sagen, sehr viel Zeit aufgewendet. Ich habe alle meine Ferien dafür verwendet. Den ganzen Sommer bin ich immer hier gewesen und ich war im Winter, im Weihnachten hier und ich war Ostern hier. Also immer in den Ferien habe ich hier gearbeitet.
organist här. Så vansinnigt bra liksom. Det är verkligen ett King Kong-instrument på det viset att man sitter och har väldigt mycket under fingrarna. Så att man, och när man spelar fullt verk, som man säger, så är det verkligen... Att man kan, och det är naturligtvis en underbar känsla. Nu är det här en så pass dynamisk orgel så att det som är så imponerande är att från det absolut svagaste till det absolut starkaste. Det, så har man, som vi pratade tidigare om orkester, och det här är verkligen en orkestral klang. Så man kan inte bara tonhöjdsmässigt, för vi har de lägsta ljuden till de absolut högsta som går nästan över det hörbara för det mänskliga örat. Om man vill spela för sin hund eller någonting så går det bra. Så att även både dynamiskt, tonhöjdsmässigt och klangfärgsmässigt så är det mest fantastiska instrument som jag har kommit i närheten. It has a character of its own. I mean, any good organ is not just a collection of pipes that makes a sound. It has a character, and it seems to live and breathe in the hall. It's really fantastic. When you put a note of any stop down and it sings, there's a difference between making a sound and singing, and this organ sings, and so often that's not the case, particularly with new organs. They're machines in many cases, but this one really has a soul of its own.
Idag ser vi här i Piteå en inte bara Nordens största orgel födas, utan vi ser också det första projektet där den högsta kvaliteten och karaktären i orgelstämmer, alltså hantverket, konsthantverket, kombineras med innovativt tänkande kring både nya klanggestaltningar med övertonskombinationer och möjligheter och integration av element som hör till hela så att säga orgelinstrumentets historia, allt från klockor till trumeffekter och vad det nu kan vara, så teater, cinema organ in i ett instrument som i kärnan har alla de ingredienser som vi behöver för att kunna spela Johann Sebastian Bachs musik så att den riktigt kommunicerar och kommer till liv. Jag tror inte man får något ljud för det är för högt. Och det högsta här är här i krokan. Vi har en unik stämma här för Norden. Vi har en 64-fots stämma, vilket innebär att den lägsta pipan i pedalen är 64 fot hög. Och det finns bara egentligen ett par i USA, en i Australien och jag tror att det är den enda i Europa. Alltså när jag kom in här idag i rummet och han klämde på lite där så var det så... Kepsen blåste av nästan och det var en... kände sig hela kroppen faktiskt. I know that there's a tendency to think sometimes correctly that an organist is a megalomaniac, but what this organ actually is it has a palate available for megalomaniacs, but it's a palate and the sensitive artist will always come along and use it in an appropriate manner. Thank you.
Jag har spelat på några kyrkorglar här och där genom åren. Det har jag gjort. Och det är ju fantastiskt kul. Om det inte är någon i närheten och man kan sitta där och spela vad man vill. Man inte behöver vara särskilt sakral. Liksom. Men och jag tycker att det är roligt. Om jag trycker på den, då blir det bra ljud. Nej, det får jag inte. Ja, det får... Den. Det är varning. Ja, det, ja. Så här uppe. Ja. Vad går den i för tonart? D-moll. Jaha. Kan den här? Otroliga tack i den här orgen. Alltså, normalt sett brukar det inte vara så, eller hur? Ja, men det finns. Brukar det? Ja, det finns. Ja, men så att den liksom svarar, att det inte är så här... Ja, precis. Gamla orgen är väl så? Ja, pneumatiska. Ja. Ja, just det. Ja. Så. En typisk orgel-låt. Det här ska man, får man ju inte vara pensionär. Vad sånt här jobb. Det är en fantastisk pjäs som står där inne. Med 9000 piper och 280-360 olika registreringar. Otroligt häftigt tycker jag att Piteå satsar på en sån sak. It's really quite amazing because in the Piteå area I think there are 40,000 people. And I hope they realize how fortunate they are because there's nothing like this in New York City or Los Angeles. So it's quite a wonderful reason to come to Piteå. I love cold places. I'm not a sun worshipper at all. I gave a couple of concerts in California, San Diego in 2007-2008. It's 45 degrees, I can't stand that. Italy, I love Italy. But 45 degrees in Siena, I'd much rather have the snow. I want to play organ concerts around Baffin Bay. I want to live on Devon Island. So this suits me very well.
Det är nu det börjar, det är nu det blir spännande. Det är nu alla kreativa hjärnor kommer att börja arbeta här på att... Jag vet, jag pratar med många arrangörer som går igång på de här nya förutsättningarna. Jag pratar med kompositörer som ser möjlighet att få komponera för ett helt nytt instrument med nya klangmöjligheter. Så att jag ser fram emot många uruppföranden och mycket dokumentationer. Det jag hoppas på nu och hela expertgruppen är att det här instrumentet kommer kunna fortleva och tas hand om på ett sätt så att alla de här projekten som vi har drömt om, att integrera det här övertonsverket, integrera en MIDI spelbarhet över internet, vilket är en väldigt intressant grej, och även en ljussättning som kommer kunna vara styras interaktivt från orgeln, att alla de här sakerna kommer en gång bli av. Det här är saker som vi har drömt fram, diskuterat om och så vidare, men som är en del av instrumentet, men som vi inte har kunnat realisera direkt på grund av tid och av pengar givetvis. Och i framtiden så är det något som vi hoppas att allt det här kommer hända. Min förhoppning är att det här instrumentet ska kunna bli som en megafon för att sprida det goda budskapet från norr. Samtidigt så vill jag att det ska kunna bli en magnet som lockar folk hit. Wenn man in die Zukunft schaut, muss man immer auch gleichzeitig zurückschauen. Ja. Und diese Orgel hat eine wichtige Komponente. Es ist sehr stimmig in dem, was unsere musikalische Tradition ist. Auf dieser Orgel kann man sehr gut und sehr präsent auch und auch die Bachsche Musik zum Beispiel darstellen oder die ganze Romantik und die ganze Symphonik und ein wichtiger Teil ist, dass man eben auf dieser Orgel auch die moderne Musik sehr gut darstellen kann. Kann man von lyssna på Wedding? Hela. Bara liksom när du sparkar igång det. Alltså det lät som du satt i kyrkan in till. Gunnar Lidenstam sitter på Skeppsholmen i gamla Skeppsholmkyrkan. Och jag har mitt kontor på Skeppsholmen liksom 180 meter därifrån. Så jag kommunicerar lite med honom och så har vi övat han och jag lite grann på det här stycket. Den här grejen som är orgeln där. Kommer fyra gånger istället för två. Det där är innan vi är med, va? Ja, det är mitt i. Jörgen, har du någon aning nu? Vi är med och spelar. Ja. Då blir det fyra gånger istället för två. Det är alltså putte. Putte? Det är första gången om den är på. Jag tycker det är ganska fint. Och så har Kristina Lund skrivit en text till den sista biten av det här stycket som heter En skrift i snön. Passar bra här uppe tycker jag.